Hej och välkommen till min video där vi ska gå igen, där vi ska spela två sanningar och en lögn. Och återigen med den här Brolin-saken. Hej hej! Och så har vi förberett då två stycken sanningar och två stycken lögn. Ja. Det är så att vi kommer berätta tre stycken historier. Och sen så kommer två stycken vara sanna och en vara lögn. Och sen ska man lista ut vilken det är och vi kommer ta en varsin. Ja. Ska du eller jag börja med en? Jag kan väl börja med min. Men det här är ett påstående. Ja. Frågan är, jag har aldrig ägt ett gymkort, alltså ett gymkort som jag själv har betalat för. Är det en sanning eller falskt? Alltså att jag har stått på namnet, jag har liksom betalat för det. Den andra är, vi gör man sig ta varandra en gull. Ja, förlåt. Hon bara, vi alla vet väl hur det är. Ja, så kommer jag. Hon kan inte ens själv. Okej. Och då har jag en här historia om att när jag var liten så älskade jag måla och rita. Kunde jag få rycket och börja skrika och gråta om någon ville sluta måla och rita och låsa in på toaletten och börja tjuta? Mm. Gjorde jag när jag var yngre? Eller så sa jag bara okej, vi ritar inte. Eller var jag en crybaby och började gråta istället? Alltså jag vet ju mycket mer tro direkt. Alltså jag känner liksom så att Ja. Okej. Okay. Jag har aldrig ätit på en kinesisk restaurang. Ja, det måste man ha gjort någon gång. Det känns lite... Okej. När jag fick mitt bankkonto så sparade jag. När jag var 15 år fick mitt första bankkonto, bankkort, så sparade jag alla kvitton, inklusive alla Donken-kvitto. Stämmer det eller stämmer det inte? Donken-kvitto, okej. Okay. Den här är svår då. Den tror jag inte ens du vet. Jag har flyttat 7 gånger i mitt liv. Aha, någon sån där fråga kan inte du heller ha. Okej. Okay. Och sista påståendet är, jag har flyttat minst 3 gånger i mitt liv. Okej, jag har aldrig varit på sin restaurang, jag har aldrig ägt ett gymkort som jag har betalat och jag har flyttat 7 gånger. Mm. Det är två stycken som är sanning. Oj, jag ska bara stå av ljudet. Men då tror nog jag att din lögn är nog att alla betalat själv ett gymkort. Det är min lögn alltså? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Och vad tror du är min lögn då? Jag tror din lögn är... kan du ta den första var att jag rita. Ja, att jag fick rycket och började gråta och skrika om inte någon ville rita mer. Ja. Den andra var att jag sparade alla mina kvitton. Ja. Och den tredje var att jag flyttat 3 gånger. Jag tror att den sista är lögnen. För att? Jag tror inte du har flyttat så där mycket faktiskt, Fredrik. Jag tror inte du har flyttat minst 3 gånger, jag tror inte det. Nej, jag har, när jag var yngre så skrek jag gråt. Mina kompisar, jag kommer fortfarande ihåg det här. Ritstunden är inte sluten! Det kommer mina vänner fortfarande ihåg. Och det där med kvitton är sant. Alltså jag hade sån här hög med bara kvitton. Jag hade sparat, det var Donken-kvitton, Subway-kvitton, det var kvitton. För jag trodde att det var viktigt att spara alla kvitton ifall det skulle bli bankstrul. Men jag har aldrig flyttat. Jag har flyttat rum, men jag föddes efter att jag flyttat in i denna lägenhet. Ja, men vad det jag kände, för att ibland så kan du få lite så här... Jag vet inte, ibland kan du bara liksom att skriva, nej det går inte, då kan du få lite så här humörgrejer. Och sen vet jag ju att alltså, Fredrik shoppar mycket, men han är ändå ekonomisk. Alltså, du köper ju bara saker om du har pengar, så därför tänkte jag med kvittorna att du liksom... Var mitt förstadie, ja, spara alla kvitton. Och du trodde att det där med gymkortet var, vad heter det, lögnen. Eller så har du, jag vet att du har flyttat, men jag vet inte hur många gånger. Nej, vilken är min lögn? Det är väl gymkortet? Det är faktiskt en sanning. Jag har faktiskt aldrig ägt ett gymkort i hela mitt liv. Men du har väl på medley? Ja, men det är som min mamma på. Det är hennes. Jag har aldrig ägt ett gymkort. Ja, men hallå. Det var ju så. Nej, men då är det ju, då är det din lögn. För det är så... min sanning. Jag har aldrig ägt. Alltså, jag betalar för det. Det var därför jag sa det alltså, extra tydligt. För att jag inte har. Men jag inte fattar ju. Och sen, det är sant. Jag har flyttat 7 gånger i mitt liv. Jag har flyttat fram och tillbaka runt typ hela Norrköping med min mamma. För ja, vi har flyttat runt lite och sanningen, lögnen var då att jag aldrig ätit på kinesisk, men det har jag. Men jag spydde sen när jag kom hem efter att jag hade gjort det, men jag har ätit det på kinesisk. Jag känner att jag liksom vann det här. Ja, okej. Okay. Jag vann det här. Det nya vann över mig för första gången. Men Linnea får vi vinna den här omgången. Och så har vi kört nu två sanningar och en lögn. Så får ni ha det så bra. Så här tills sen, så puss puss, hej då. Hej då.